Vad var det? Garagedörren. Jag ska stänga. Det är så varmt. Jag går också upp. Tjockis. Fixa frukost. Avbryter sändningen för ett viktigt meddelande till allmänheten. Vid 06.45 blev det en allvarlig härdsmälta på kärnkraftverket i Oskarshamn. Boende inom 15 kilometer uppmanas att omgående lämna sina hem och åka till anvisade uppsamlingsplatser. Är du färdig? Vad fan är det här? Jag kan inte gå dit ut. Jag vill inte åka. Jag vet inte vad du kommer behöva, jag bara gissar nu. Vi kan låsa in oss i källaren. Det finns inga fönster där. Det finns en ventilation. Vi kan stänga av den. Vad skulle vi leva på? På det vi har här hemma. Det skulle inte ens räcka en vecka, vi har inte tid med det här. Kan du inte hjälpa till istället? Vi måste åka nu. Om vi kommer iväg innan ovädret når oss så kommer allt att lösa sig. Jag lovar, men vi måste åka. Jag tänker inte åka. Vet du vad som kommer hända med den där ungen om vi stannar kvar? Tror du verkligen att den här bilen är snabbare än den där stormen? Gör mig då. Vi är fortfarande in. Gör mig då.